Ibland vill man bara springa. Ibland vill man det inte. Med det sagt, det här är ett långpass. Nu kör vi! Ja, det är väldigt lätt att så här på YouTube komma med floskler om att även när man inte vill springa så är det bara att ge sig ut ändå och bita ihop. Och har jag planerat ett pass så kör jag det oavsett om jag vill eller inte. Det är väl bra råd på något sätt om det får en att bita ihop någon gång extra. Man ska ju veta det att jag väljer vad jag lägger ut på YouTube och vad jag visar. Det finns en anledning till att det inte alltid är tätt mellan videorna på vintern. För det är mycket härligare att springa naturligtvis när det är ljust och varmt och gött och man bara kan dra på sig en t-shirt och på shorts och springa ut. Men nu på vintern, regn, rusk och kallt, då är det mycket, mycket svårare. Så även om jag tränar även på vintern så blir det färre pass, kortare pass och mindre kvalitet i passen. Men jag tänker också att man måste tillåta sig själv att vara snäll mot sig själv. Kroppen behöver vila, men det behöver även själen och det mentala. Och inte leva i löpning året om. Man måste ju också behålla lusten i det. Jag har perioder där jag lägger upp strikta träningsscheman för att följa dem och har veckor och månader förplanerade med vad jag ska göra. För mig så är det viktigt att också gå tillbaka och hitta en bas i det och bara säga att ibland får det bli som det blir. Och jag springer när jag har lust och när jag tycker det är roligt. Någon gång nu på vintern för att det ska bli av och man inte ska tappa helt så pushar jag mig även när jag inte vill. Det handlar inte om det, men det handlar om att vara lite mer förlåtande och känna efter att är det så att jag bara är lat när jag sitter hemma och egentligen skulle må bättre om jag hade kommit ut, vilket oftast är fallet, eller är det så att jag faktiskt idag behöver en extra vilodag och faktiskt ska tillåta mig att sitta framför datorn eller tvn eller vad man nu gillar att göra när man inte springer. Tullamannen förra året, det var jobbigt. Det tog tid att komma tillbaka fysiskt innan jag kunde springa igen. Men det var inte det som var det värsta. Det kan man ta på, man kan känna, det gör ont här, det gör ont där. Det som är jobbigare att komma tillbaka från, det är det mentala. För Kullamannen, det var min första DNF. Jag har aldrig sett ner på någon annan som DNFar. Jag tycker alltid det är ett bevis på att man spänner bågen och provar någonting som man inte är säker på. Och det tycker jag är superviktigt att göra. Men det är lätt att säga till andra. Det är svårare att ta in det i sig själv och känna en trygghet i vem är jag i det. Det går inte att komma ifrån. Målet var 100 miles och dit kom jag inte. Och jag klarade inte av det jag hade bestämt mig för att göra. Men det är en otroligt jobbig upplevelse och lätt att gräva ner sig i det och att även lite ta åt sig av det utan att det egentligen är meningen att man ska göra det. Och det är inte synd om mig, inte på något sätt. Det är inte det jag vill förmedla. Jag är väldigt privilegierad. Jag kan fortsätta springa skadefri med tur och skicklighet kanske. Men jag tänker att det är ändå en viktig del av det att förmedla. För det är något man kanske ofta inte tänker på och ser. För precis som mig så är ju alla andra som delar med sig av material på olika sociala medier eller andra ställen. De väljer vad de lägger ut. Och jag kommer inte lägga ut en vanlig träningsrunda som går dåligt. Men jag har dem. Och det är verkligheten att de förekommer. Både dåliga tävlingar och dåliga träningar. Det är klart, går det riktigt åt helsike, då kan det vara kul att lägga ut bara som en humorgrej att det är roligt. Och oj, jakt här. Vi får gå jakt i skogen. Så att jag tagit min gula jacka. Och jag ska bara egentligen rakt igenom den här skogen. Men vill ju inte bli skjuten för det. Det vore ju väldigt onödigt. Men jag tror att jakten är där bortåt. Och jag ska rakt så över berget bara. Men ser ni något om en skottskadad löpare i tidningen så kan man Nästa vecka är det dags för Bocksten Vintertrail. Och den brukar ses som starten på säsongen igen. När det är dags att börja lägga upp lite mer löpprogram och hitta tillbaka i löpningen. Det brukar innebära att det blir ljusare och varmare och godare med.
Jag tror jag klarar mig undan jägarna. Så det har blivit dags för mig att springa hem. Tack för att du tittar. Extra stort tack till dig som prenumererar. Och prenumererar du inte, tryck på knappen här nedan. Häng med. Kullamannen 2025 är målet. Men det är vägen dit som är det roliga. Så häng med på den.